uttrycka. Ah, ska ni spela in en grej? Okej, shit, jag vill bara säga Colt Jacolors brott mot jantelagen. Skitskön snubbe, alltså gå och kolla. Jag är ju hipster så jag vägrar ju säga saker som är lika mainstream som honom. Men det är något för dig. Du är ju ingen stil liksom. Det är inte personligt att vara så, det ser ni ju.